Ciudad. Samma. Det var respektlöst. Drog han ner? Den ramlar ner. Hon borde visa lite mer hänsyn. Ska du sätta den här på bordet kanske? Nej, nej, men då får jag ingen vinkel. Shit, sorry. Is it right? I just wanted to get through. So, thank you. Yes. Oops. Det är jag som bannar, men det är bästa fem, så det är, du får välja vad du vill. Ja, okay.
fuck sake! Leave my camera alone! Sir, stop alone! That's all.
Straight away.